Hej, välkomna till Gör Slime. Jag är Alice här. Jag var på ICA Max idag och köpte slime-ingredienser och saker till slime. Så jag tänkte visa upp det och sen trycka Gör Slime. Och jag köpte den här peel-off ansiktsmasken på tuben. Och den innehåller polverny alkohol. Och sen köpte jag rakludder. Jag köpte ICA Basics. Sen köpte jag färg och då köpte jag röd. Sen så köpte jag alltid ett linsvätska som måste innehålla både buffert och leren. Och sen köpte jag den här sleven och 4 såna här burkar till slime. Och den här köpte jag inte. Men jag tycker att vi sätter igång. Så jag börjar med peel-off ansiktsmasken. Och jag vet inte riktigt hur mycket jag ska ta. Jag tar så. Jag har som sagt aldrig gjort slime här förut. Så tog jag. Jag blandar bara lite. Okej, det ser ut som typ det redan formas. Okej, jag tycker att vi tar rakludden nu. Så. Så. Mycket. Jag tycker så. Nu är det på att blanda. Jag tänker att jag vill ha det här rosa. Nu ser det ut så. Så jag tar lite färg. Så rullar jag ut typ snabb. Okej. Hehe. Okej, jag tog jättemycket. Så. Okej, det var ett babyrosa. Den här luktar jättekonstigt starkt. Så, någonting. Det är tjockt. Nu tar jag i linsvätskan. Så jag tar av korken. Och så tar jag av den här saken. Okej, jag börjar med att ta lite. Ja, det formas. Yay. Jag tar lite mer linsvätska. Så. Åh, gud, tungt. Okej. Jag kommer hälla ut här så jag tar lite linsvätska på bordet. Och sen får jag ta ut resten sen. Här. Det är dock lite stackigt fortfarande. Här. Jag måste ha mer linsvätska. Jag tar linsvätska på händerna också. Nu är det bara antagligen att jobba med händerna. Okej, jag måste bara ta lite mer linsvätska. Det skulle inte vara bra idé att göra så här. Ta upp den direkt kanske inte. Men ja. Nya linsvätska så ska det gå förhoppningsvis. Så när det fastnar på fingrarna. Tack! Så, jag ska bara ta ut. Jag tar i den här igen för att jag kan inte arbeta på händerna. Jag försöker få det jättebra här ut. Okej, är det den då? Förhoppningsvis. Jag måste nog ta rakludden. Så det räcker. Ja, okej. Den är stretchy. Så jag tar sista
jag tog för lite rakludder. Så ja, det var lite stickigt. Men så här var slimen. Alltså jag säger att man ska ta mer rakludder. Hej, jag tog lite för lite. Men ja, så här var resultatet. Nu var det lite kladdigt här bara för det. Men ja. Så det är det. Tack för att ni kollade på den videon. Så hörs vi i nästa video. Hej då!